Jag har gjort en tidslinje i PowerPoint, men den är ju alldeles för plottrig. Jag måste hitta ett sätt så att jag kan zooma in i den när jag presenterar och så att jag sen kan visa en del av tidslinjen i taget efterhand som jag pratar om den. När jag har en figur som är uppbyggd av både former och texter så funkar det inte att bara klicka och dra för att förstora den i PowerPoint. Utan det första jag behöver göra är att omvandla den här figuren till en bildfil. Och inte vilken bildfil som helst, utan en bildfil som går att förstora och förminska. Och det gör jag så här, att jag markerar hela min figur. Jag ritar en stor ruta runt om hela. Och sen hittar jag ett ställe någonstans på figuren där jag får den här fyrpilsmuspekaren. Här går till exempel jättebra. Det går inte på texten för då får jag pinnemuspekarsymbol. Så någonstans där jag får fyrpilsmuspekarsymbolen och här högerklickar jag och så väljer jag spara som bild. Jag letar upp var jag vill spara den och jag skriver ett namn för den. Och sen är det då jätteviktigt att välja rätt filformat. Och det filformat jag vill ha, det är det här som heter Scalable Vector Graphics, SVG. Och så klickar jag på spara. Och nu har jag alltså en kopia av min figur sparad som en bildfil. Men i den bildfilen kommer jag inte kunna ändra några texter eller siffror. Så därför så är det rätt så smart att även behålla denna som är redigeringsbar. Men jag vill ju inte blanda ihop dem, så det jag gör nu är att jag går ut här i kanten och så väljer jag att den här som är redigeringsbar, den vill jag ha som en dold bild. Då har jag den kvar ifall jag skulle behöva den någon gång senare. Sen gör jag helt enkelt en ny tom bild och på den nya tomma bilden väljer jag infoga bild från den här enheten. Och så infogar jag den tidslinje jag nyss gjorde. Och nu ser det ju här nästan exakt likadant ut, men klickar jag nu på den här så ser jag att den här är en enda bildfil som är infogad. Och det jag vill göra nu det är att duplicera den här så att jag får en ny slide där jag kan zooma in på den. Så. Och sen är det bara för mig att dra här i hörnan för att göra den mycket, mycket större. Där tycker jag blev jättebra. Jag är inte nöjd med att den hamnade så här högt upp som den gjorde. Utan jag vill dra ner den och ha den lite mer centrerad. Och då har jag väldigt stor nytta av stödlinjerna i PowerPoint. För när jag är precis på mitten här så ser du att då får jag en streckad röd stödlinje som talar om för mig att nu är jag precis på mitten. Så där har jag 1800-talet på plats och sen ska jag ge mig på början av 1900-talet och då behöver jag helt enkelt bara duplicera den här bilden. Och så drar jag in början av 1900-talet och jag håller koll på den här röda stödlinjen så att jag ser att jag är precis på mitten. Där blir det utmärkt. Och sen vill jag ha slutet av 1900-talet så jag duplicerar igen. Och så drar jag in slutet här. Och återigen den röda stödlinjen som talar om att jag är mitt på. Sen skulle jag vilja ha den där snygga zoom-effekten. Och det är faktiskt en bildövergång som heter morfning. Och då gör jag så att jag ställer mig på den bild som man ska komma till i zoomningen. Och så väljer jag övergång, morfning. Och det ser utmärkt ut. Och sen går jag till nästa och väljer övergång morfning. Så får jag den åkningen. Och på den sista väljer jag övergång morfning. Så får jag den åkningen.